Ja, Julia, förra veckan så var ju Kristen under jord här. Ja. Mikael Grenholm, aktiv i Angoratältet och Pannkakskyrkan. Alice Hägg, aktiv i många andra så här rättvise och miljö, kristna rörelser. Mm. Och du är medlem i Fädernas kyrka, som är er svensk kyrkliga grupp. Ja. Ja. Och vi på Örebro Missionsskola gillar det här med dialogen mellan ytterligheter och ändå kunna liksom ha en enhet i Kristus. Ja. Så därför har vi bett Mikael Grenholm och Alice Hägg skicka med två frågor till dig. Mm. Som du ska få möjlighet att besvara. Men vi kollar först på vad Mikael Grenholm ställde för fråga förra veckan. Hallå Julia Kronlid. Jag har en fråga till dig. Utifrån vad Bibeln talar om fattigdomsbekämpning och rikedomsbekämpning. Om att målet är att det ska vara lika för alla, som Paulus säger i andra Korinthierbrevet 8. Så hur vill du skapa ekonomisk jämlikhet? Hur vill du att klyftorna ska utjämnas mellan rika och fattiga, både i Sverige men framförallt globalt mellan alla människor? Ja, om vi börjar då, så är ju både globalt och i Sverige. Så om vi börjar globalt så är det här lite som mina hjärtefrågor. Jag jobbar ju med bistånd, jag är biståndspolitisk talesperson. Och jag tycker att biståndet idag har liksom blivit väldigt mycket politiskt. Det är mycket pratbistånd och jag tycker att man har tappat lite fokuset på att utrota den extrema fattigdomen. Så för att hjälpa människor i deras vardag så tycker jag att man bör prioritera insatser mer som tillgång till vatten och sanitet. Det här är ett stort hinder för utveckling för många kvinnor till exempel. De får ägna hela sina dagar åt att försöka ta på vatten istället för att kanske utbilda sig eller tjäna pengar till sitt uppehälle. Det här med brist på sanitet gör att tusentals barn dör varje dag på grund av sjukdomar. Och också det här med livsmedelstillgång. Jag tycker man bör satsa mer på jordbruk. Är det något människor behöver för att komma ur sin fattigdom så är det ju tillgång till livsmedel. Man kan förebygga olika torkor och svältkatastrofer. Så det tycker jag är jätteviktigt. Och sen också, som jag pratade om innan, att vi bör ha mer fokus på humanitärt bistånd. Och hjälpa människor på plats i krisnärvaro. Så det är några saker som jag vill göra för att bekämpa den extrema fattigdomen i världen genom biståndet. Sen så i Sverige så är ju vi, som sagt, säger oss socialt konservativt parti, och den sociala delen där först då, det är ju för att vi vill ha ett generöst välfärdssystem. Och några av de saker som vi tycker är viktiga för att få liksom rättvisa i Sverige för människor som kan ha det lite svårare ekonomiskt är ju dels det här med pensioner och våra pensionärer, att vi tycker att de beskattas för hårt. Vi måste ta bort den där extra skatten för pensionärer. Vi vill höja garantipensionen för de minst fattigaste pensionärerna. Vi vill, det finns många kanske kvinnor som ofrivilligt jobbar deltid i offentlig sektor. Det gör ju inte deras ekonomi så bra, precis, att de ska få rätt att jobba heltid. Vi tycker att den dagen, om man tyvärr hamnar i den situationen att man blir arbetslös, så tycker vi att a-kassan är lite för snål. Vi vill höja taket i a-kassan till 1200 kronor per dag. Och vi tycker att man ska få bo kvar minst 100 dagar för att söka jobb nära istället för att behöva flytta med hela familjen från dag ett. Och det här med skolan också, för att få det jämlikt mellan fattigare kommuner och rikare kommuner. Så vill vi förstatliga ansvaret för skolan för att få mer rättvis så ekonomiska resurser för skolan. Så det är några av de saker som vi vill göra både internationellt och i Sverige. Är ni nöjda med Julia Kronlids svar på Mikaels fråga? Om inte, gå in på vår YouTube-kanal och lämna en kommentar i vårt fält där, så kan Julia kanske gå in och svara någon gång efter söndag. Kanske efter söndag, ja. Lämna en precis. Men nu ska vi kolla på vad Alice Hägg har att ha för fråga till dig. Vi kristna brukar ofta prata om ansvar för skapelsen. Mm. Och du som kristen politiker, tänker vi då kanske ha några tankar kring hur du i din roll ska värna för en mer ansvarstagande miljöpolitik. Men vi ska kolla vad Alice har att säga. Hej Julia! Tjena, vad kul att du ska prata på Örebro Missionsskola. Det var jätteroligt. Jag skulle vilja veta mer om din syn på klimatförändringarna. Jag skulle vilja se hur ni som parti till exempel skulle vilja se en omställning av samhället inför den kommande
skiftet mot till ett mindre fossilbaserat samhälle? Hur ser redan plan ut för omställning? Det är jag intresserad av. Tack för mig. Ja, Julia, vad har du att säga om grön skatteväxling och klimatomställning i Sverige? Jo, alltså det är ju viktigt med att värna om vår vackra skapelse och vår natur, och vi brukar lyfta fram lite grann när vi på ett principprogram det här med ekologiskt tänkande och att man ska lämna efter sig, liksom, vi vill tänka på vad vi lämnar efter oss till våra barn och våra barnbarn. Och vad gäller klimatpolitiken så tycker vi att det är viktigt för att kunna nå en hållbar förändring, så måste vi också nå fram till internationella överenskommelser. Det funkar inte bara att Sverige är långt steget före och om vi samtidigt har andra länder som bidrar till ännu mycket mer av våra utsläpp. Så att, sen så tycker vi att det är viktigt att satsa på forskning och innovation för att hitta nya sätt att kunna ersätta fossila bränslen. Och det är viktigt att investera resurser där, för jag kan tycka att det finns vissa brister idag. Till exempel det här liksom fixeringen vid etanolbränsle. Och vi tycker att det är jättebra här i Sverige, för vi förbättrar våra siffror. Men å andra sidan kanske det innebär att man skövlar regnskogar på andra ställen i landet, i världen. Eller andra naturområden, och då tycker jag att de har någonstans en liten dubbelmoral där. Så vi måste se det till större perspektiv på hållbara lösningar. Och vad gäller energiförsörjningen i Sverige så, alltså jag personligen skulle egentligen helst vilja se ett samhälle utan beroende av kärnkraft, men så länge vi inte har något effektivt, jag ser inte att vindkraften till exempel kan ersätta kärnkraften, det är alldeles för ineffektivt, då tycker jag att då bör vi någonstans hitta någon bred energiöverenskommelse för att modernisera den kärnkraft vi har för att få den säker, för det funkar inte att vi ska vänta i år efter år efter år och hitta något alternativ och sen till slut kanske kärnkraften blir osäker, och det vore ju inte bra. Så att, det är väl en sak som vi står för också. Sen tycker jag att man inte ska glömma bort andra miljöfrågor heller, till exempel hotet i Östersjön, att det är stora problem där med fisken och miljön i Östersjön, och jag tycker att det är synd om, klimatfrågan är viktig, men vi får inte glömma bort andra miljöfrågor också som är väldigt viktiga. Ja, debatten fortgår här och på sociala medier. Och tack för att ni tittade, och tack för att du kom hit, Julia. Ja, det är vi väldigt tacksamma för. Tack själv. Och lycka till nu med allt du har att göra framöver de sista intensiva dagarna. Ja, tack så mycket.